det handlar om Torres, va? Ja. Och att jag tror att han vill stanna, men han vill också vinna, va? Det är därför han kommer gå till Chelsea. Så innerst inne så är det liksom tålar för han Chelsea. Lämnar Liverpool. Ja. Han vill vinna. Ja, men i Chelsea är det ju ändå så att de köper ju sig till det, va? De utvecklar lite, de köper sig till. Det är därför han vill vara kvar. Så du menar att Torres var gratis? Torres var nästan gratis jämfört med de bortskämda ungarna. Anel, vad heter han? Anel Cagnell. Ja, men han har ändå varit med och vunnit lite nu. Ja. Det skiter ju honom gnäller, va? Vet åldern springer ifrån Torres här snart. Ska han bli ihågkommen som en icke-vinnare? Ja, han har vunnit VM som han inte deltog i riktigt. EM och gjorde. Ja, det är bra. Ja, fan. Men du, vi hade några med Champions League. Vi hade vi hade fyra spelare med där i VM-bollet. Var det så? Det är mycket möjligt. Ja. Vad hade Chelsea? Vad hette de nu igen? De blåa alltså. Det var de du menar. Det blåa. Vad fan hade de? De hade Lampard, Terry, Cole. Cole, två gånger Cole. Det är fyra bara där. I Spanien. I England. I Spanien som vann VM. Då det jag fått dem. Ja, ja. Men det är konstigt att de inte kan vinna något med Liverpool då. För du bryr dig mer om Liverpool än Spanien. Ja, det är riktigt. Ja, men hur känns det att vara en icke? Kolla historien. Ja, men bara säger det. Jo, men vi kan ju inte leva i historien. Vi lever ju nu. Ja. Nu. Precis. Vi var gjorde en dålig säsong nu, ändå hade vi två titlar. Och det är okej. Ja. Kom ihåg dem, för det enda ni kommer ihåg. Vad säger vi om Arsenal då? Oh, jag vill ju helst inte prata om dem. Oerhört. Spelar kanske som Barcelona, bland de bästa i världen när det väl funkar. Men likadant är icke-vinnare. Tyvärr. Arsenal. Nej, Arsenal, jag håller med. Spelar väldigt bra fotboll, men det saknas något där faktiskt. Det saknas lite kultur. Va? Det som man skulle kunna få ifrån som de har i Chelsea. Anfield, va? Det skulle något där. Tänker jag hämta lite det. Tänker på kulturen som de har i Chelsea. Ja, det har de ingen. Det är en sån köpekultur. Show me the money. Ja, vi registrerar detta. Vem vinner Premier League nu då? Chelsea. Och tvåa? United. Och trea? Manchester City. Och fyra, då har du Big Four. Arsenal. Ja, men om inte... Vänta, vi tar om detta, han är inte nykter. Nej, men nu får du Big Four, vilka blir det nu? Ja, det är Liverpool, City, United, Arsenal. Får en handskakning på det nu? Ja, visst. Gött är det. Ska vi lägga en 20 där, eller? Eller vad vill ni lägga? En middag. Ja, en middag. Vi tar den på. Alltså då är det laget som kommer högst upp i tabellen, kan man väl säga. Ja. Ja. Men du, vi kan ta den nu så slipper du få ångest. Kolla här. Vi går bort till Burger King helt enkelt. Jag är helt nöjd. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja, det är bra.